För mig är det inte aktuellt i år, tror jag. Jag var ju landslaget förra året, men jag har inte presterat så bra. Det kostar ju jättemycket för SIF att skicka ner alla representanter som ska representera Sverige på ett bra sätt. Allt kostar ju. Du, vad säger du om din häst då? Han är fantastisk. Finns ingen bättre. Så säger väl alla. Men det är ju sant. Han är bäst. Satsar du på att komma till landslaget kanske nästa år? Absolut.